Han var med och spelade upp laget i allsvenskan, men får nu stå vid sidan av i inledningen av säsongen. En knäskada under sista träningsveckan är det som ställer till det för Tommy Naurin. Ja, Det var väl ingen, ingen jättegrej egentligen. Utan, och, jag spelade ut det, du hade problem med axeln så jag var i vänsterback i slutet av säsongen. Då, och, och, så var det en, en, egentligen en enkel vridning bara, där, där det knakade till. Och, och det värsta som kunde ända hända hände. Men det kändes inte så, utan det var en vanlig liten knäckning bara. Och tydligen så var det värre än så. En allvarlig knäskada konstaterades och Tommy behövde opereras. Av olika anledningar ville han få operationen genomförd i Göteborg. Ja, dels för att eh, det är min hemort och jag, jag skulle väl hem på semester så småningom och jag fick, jag fick eh, magnetröntgen i samband med, med eh, min hemkomst. Så att det, det var egentligen inga konstigheter. Vi gör ju magnetröntgen antingen i Stockholm eller ja, i mitt fall i Göteborg. Då. De som utförde operationen, gav de något datum till dig när du kan vara tillbaka? Ja, man får ju alltid en planering. Inte hur ett normalfall kan se ut och, och även ett värsta fall. Då liksom. och det är allt mellan sex till nio månader ungefär innan man blir tillbaka är tillbaka som fullt. Men det finns ju exempel som visar att man kan komma tidigare. Ändå. Medan övriga truppen slipar på de sista detaljerna ute på fotbollsplanen så tvingas Tommy till en helt annan form av träning vid sidan av. Ja, jag kör en ny idrott nu, rehab. Det är, bara, det är bara ensam i gymmet och ensam i, i poolen. Och så där. Men, och som säger, det är väl egentligen som försäsongsträning, benstyrka och sen är det mycket kondition och hitta, hitta tillbaka till de där musklerna som man, man tappar när man opererar sig. Finns det saker som du passar på att träna upp nu, någon, någon styrka som du har saknat tidigare? Nej, det gör det väl inte riktigt. Men som sagt, jag var inne på det här att jag problem med axeln och så. Då finns det ju tillfälle för att fixa den då så att den inte ska vara något hinder när man kommer tillbaka. Annars så är det ju det är bara att bygga tillbaka baksidan. Det är den de tog ifrån då. Jag tar en bit av hamstring och, och sätter i, i knät sen då. Medan Tommy rehabtränar för sin återkomst behöver andra spelare kliva fram i hans ställe. Tommy tror att de andra målvakterna kommer att göra ett gott jobb till dess att han kan vara med och slå som en plats igen. Ja, det tror jag väldigt, väldigt få i truppen egentligen som har allsvensk rutin och man kan säga med säkerhet att det här är, är en rutinerad spelare. Men, och det gäller ju både för Oscar och Niklas då att det, det är ju laget som får göra det här ihop. Utan vi har ju inte de här spelarna som har gjort flera hundra matcher i Allsvenskan som många andra har. Då. Så att det, det tror jag ska bli bra ändå. Va? Det går stadigt framåt för Tommy som hoppas vara tillbaka när allsvenskan startar upp igen efter EM-uppehållet, även om han inte vill lova för mycket. Det är min förhoppning och jag ligger bra till i mitt schema men jag tänker inte, inte hoppas för mycket heller utan jag kör ju bara tre veckor i taget är det min planering ser ut Vad säger du om stödet från supportrarna? Ja, det har varit bra, det har varit riktigt bra och det är jag väldigt tacksam för också. Både sms och man träffar folk på gymmet och grejer och man får uppskattning för vad man tidigare gjort. Och det är... Det, det hjälper något oerhört.